Det är oktober, vi går in i det fjärde kvartalet och snart nästa rapportsäsong. Vi ska prata om hur man bäst positionerar sig, varför man bör teckna larmbolaget Verisure, även AI-rekord och ny emission från Hansa Biopharma. Välkomna till Börsfrukost. Det är torsdag den 2 oktober. Jag heter Anna Stjernqvist och med mig har jag Martin Blomgren. Fortsatt nedstängning i USA. Ja, det är det. Det är dåligt såklart, men än så länge inte så stor påverkan. Skulle hålla i sig länge så kan det naturligtvis bli större effekter, och de tidiga effekterna kommer väl bli att en del för oss på börs- och finansmarknaden, att en del statistik kanske inte då kommer att komma ut som den brukar göra. Just det. Så som jobbrapporten på fredag kanske. Ja. Ingen dramatik annars då på börserna, som du säger. AI-race däremot i Sydkorea när Samsung Electronics och SK Hynix tecknar avtal med OpenAI, som för övrigt nått en ny rekordvärdering. Det vet vi efter personalsålt aktier där. Intel lyfte 7% efter avtal med AMD igår. Så fortsatt starka signaler från AI-sektorn, eller Martin? Ja, verkligen. Det är glödhet och det är nya affärer mellan de stora bolagen i sektorn nästan varje kväll när man sitter och försöker följa USA-börsen. Och otroliga summor som investeras, och det sipprar ju sen då ut på en massa underleverantörer som ska leverera. Så att just nu är det ju fortsatt glödhet. Sen är den här frågan hur länge det är det. Det är svårt att svara på, men den ligger ju där vilande någonstans. Ja, väldigt intressant oavsett. Här i Sverige så är det ju såklart stort fokus på Verisure som går till börsen 8 oktober. Största noteringen här i Sverige sedan Volvo Cars 2022. Teckna, skriver du. Varför då? Ja, det gör jag. Därför att aktien kommer gå upp, tror jag. Korta svaret. Men det här är ju ett bolag som det finns stort intresse för det, och jag har inte det bekräftat, men det sägs ju att den blir övertecknad ganska snabbt, för teckningsplanen har ju varit igång ett par dagar. Och som sagt väldigt stora, 150 miljarder i börsvärde nästan, kan man jämföra med Securitas som en gång i tiden knoppade av dem då, som har ett börsvärde på 80 miljarder, och de hamnar över Telia till exempel i börsvärde också, så det är en jättepjäs. Men varför man ska teckna är för att de har en affärsmodell som imponerar, framförallt tillväxten då. Jag tror vi har en bild som visar de återkommande intäkterna, och vilket är 90% av deras intäkter. Då kan man se den här fina panflöjtsliknande staplarna, att de har år för år vuxit mellan 10-15% ungefär i intäkter, och i ökat antal kunder varje år, har gått ut på nya marknader, har 5,8 miljoner kunder idag, och kunderna stannar dessutom ganska länge i det här bolaget då. Även om de får en del kritik för offensiva försäljningsmetoder i Sverige, så tror jag ur aktieperspektiv att man ändå måste se det som ett brus med tanke på hur många kunder de har och hur lojala kunderna faktiskt är. Och ja, precis, vi har en bild på det också, va? Exakt. Vad har man att tacka för den här uppgången då? Är det en stark affärsmodell helt enkelt? Ja, men det är det det är ju hemlarm de säljer, och när man väl har installerat det här larmet i sin hus eller lägenhet så gör man ofta inte så mycket mer än att betala månadsavgiften år efter år. Och i snitt är kunderna kvar där i 15 år, och det man ser på den här grafen är något som kallas attrition rate, som då visar hur stor andel av kunderna lämnar varje år. Och den stapeln längst till vänster är då Verisure, och den andra är ett snitt av andra bolag i sektorn och andra med liknande affärsmodeller, telekombolag till exempel. Så man säger att de har väldigt lojala kunder jämfört med både konkurrenter och andra bolag i liknande sektorer. Vilket innebär att de får ett bra kassaflöde som de kan investera i ny offensiv försäljning och fortsätta tillväxtresan. Så att det är mer än någonting annat ett tillväxtcase där, och man måste tro att de kan fortsätta växa under många, många år framåt. Och jag tror de kommer kunna göra det. Ja. Det låter lovande, inte så konstigt kanske att man inte byter ut hemlarm allt för ofta, men gör de det bättre än konkurrenter, skulle du säga? Svårt att säga. De gör det större än konkurrenten i alla fall, för att de är 5 gånger större än sina närmsta konkurrenter på de flesta marknader som de är på. Och de finns i 17 länder, och har en ganska intressant portfölj då, att de har ett par mogna marknader i Norden, lite mer semimogna i resten av Europa, och så har de gått in i Latinamerika ganska nyligen där som är mer omoget och inte lika lönsamt. Så att den här samlade portföljen gör att de kommer ha kassaflöde från de lönsamma marknaderna som de kan pumpa in i tillväxt på de ändå inte lika lönsamma marknaderna, och på sikt så kommer det kassaflödet att pumpas upp om de släpper ner på tillväxten, så att säga. Så jag tror de kommer kunna fortsätta leverera.
Börsen öppnar precis nu och vi ska kika till bland annat Hansa Biofarma såklart. Gör en ny emission igår till en rabatt på strax över 7%. Tar in 670 miljoner och backar 4%, lite mindre än rabatten då. Ja, men det får vi se som en offensiv emission då, att de här pengarna kommer att användas till någonting bra, att den inte tappar lika mycket som rabatten var i emissionen. Och har ju också varit aktuella med man har nått mål i en fas 3-studie vad det gäller deras primära läkemedel och man ska ju också söka om marknadsgodkännande i USA i slutet av året. Aktien har lyft på de beskeden. Någonting annat, AFRY backar 3,5%. Ja, precis. Det var Dagens Industri som hade uppgifter då om ett internt brev från vdn som pekade på att det eller kan tolkas i alla fall som att det är fortsatt tufft och att debiteringsgraden inte är där bolaget vill ha den, vilket är väldigt viktigt för lönsamheten. Svårt att säga om det bara är en upprepning av vad de har sagt tidigare kvartal eller om det faktiskt betyder att hela det här kvartalet också har haft det tufft. Så att, svårt att säga hur mycket man ska läsa in, men det är klart det ökar ju risken för att kommande rapporten inte blir jättebra. Några sänkta rekommendationer idag också. NCC sänks till behåll av SEB. Trelleborg sänks också till sälj av Handelsbanken men backar endast 0,5%. Stockholmsbörsen i stort är ju dock upp 1%. Så lite intressant med Trelleborg tycker jag i och med att vi står inför nästa rapportsäsong och verkstad brukar ju starta den. Ja, precis. Det är lite kvar, men Volvo blir ju den största och första där som kommer den 17 oktober. Och Trelleborg har ju gått otroligt bra under lång tid så att, men att de plockar ner till sälj ändå lite, sticker ändå ut lite tycker jag. Annars då, EFNs analyskår har ju listat 12 aktier att äga inför nästa kvartal. Nästa kvartal, ja precis. Ja, men vi har gjort det här varje kvartalsskifte då. Att vi plockar fram vars 3 aktier som vi tror kommer ha en bra resa närmaste kvartalet och förhoppningsvis även på längre sikt. Och den kan man läsa på sajten eller i vårt printmagasin. Men de 3 som jag har valt är då Hexagon, Securitas och Aleima det här kvartalet. Berätta mer. Aleima har vi ju i och för sig pratat lite om här, men vi fick ju nya tullbesked här om dagen EU inför tullar då på stål. Importkvoten halveras och tullarna på det som överstiger kvoten dubbleras till 50%. Bra besked för Aleima. Ja, men det är bra besked för de som tillverkar i Europa då för att det skulle liksom skydda vår marknad. Sen är det väl över tid, bolag som är globalt och verkar för frihandel vill väl egentligen inte ha den här typen av regleringar. Men visst, på kort medellång sikt är det bra. Det kan också vara så att det här är en del av förhandlingarna med USA för att det har varit tal om att de skulle ta ner de amerikanska tullarna. Så vi får väl se, men på kort sikt är det bra. Därmed tror jag den här rapporten från Aleima som kommer, den kommer inte vara jättestark utan de har flaggat för att de kommer att ta längre underhållsstopp i Sandviken bland annat. Så att det blir inte en superrapport, men man ska blicka in i 2026 så tror jag att det kommer vända och de har ganska låg värdering. Så att det kan bli förhoppningsvis en bra avslut på året i alla fall för Aleima. Securitas då, har de lika bra affärsmodell som Verisure? Nej, inte riktigt. De har lägre lönsamhet, men den är på väg upp. De har ett marginalmål på 8% som de har haft länge, som analytikerna inte tror på. Nu börjar det närma sig målsnöret då, för det är i slutet på det här året som de ska nå det. Så där tycker jag det finns lite uppsida om de skulle infria eller ens komma nära det. Så att förhoppningsvis potential på uppsidan att de överraskar positivt i den här rapporten och i nästa. Så att de får också vara med och hyfsat lågt värderad. Hexagon, mätteknikbolag, eller? Ja, vad gör de? De mäter allt möjligt från små nanopartiklar upp till planeter. Så att det är hela skalan. Men framförallt så är de ett mjukvarubolag då, som säljer mjukvara för de här mättekniken med väldigt hög lönsamhet. Så det är liksom i grunden. Sen har de då sålt ett affärsområde nyligen. De har en avknoppning på gång. De har gjort ganska stora ledningsförändringar. Anders Svensson kom in som ny vd. Björn Rosengren från Sandvik och ABB kommer in som ordförande. Han sitter i styrelsen nu, ska in som ordförande till våren. Så att det händer väldigt mycket runt bolaget och de är inte lågt värderade, men de är lägre värderade än vad de brukar vara. Så att jag tror att den här omställningen kan man fortsätta ha gott hopp om att det kommer lyfta aktien ytterligare.
Ja, mycket intressant. Den analysen och texten finns ju då på efn.se som sagt. Men vi ska tacka för oss. Idag så blir det stort rapportfokus i Börslunch med 3 gäster. Robin Berglund på Pinpoint, Robert Ahlstrand på Swedbank och Carl Hedberg på Carnegie. 11.45 live på efn.se.